Landslagssamling, två matcher mot Estland och Spanien. Vad tror du om de matcherna? Det är två tuffa matcher. Estland hemma där vi kanske ska föra spelet och ha lite mer boll. Men Spanien borta kanske lite tvärtom. Men det är två tuffa matcher där vi hoppas ta tre poäng båda. Ni leder Allsvenskan nu i Norrköping. Går det att koppla bort guldstriden på en sån här landslagssamling? Ja, det får jag väl säga. Vi har väl varit ganska bra på Norrköping överhuvudtaget och koppla bort allt snack med guld och Europaplatser under hela året, så det är inga problem. Det var ju, A-landslaget samlas ju, Mikael Lustig, han pratade om högerbacksplatsen och då nämnde han Tinderholm och efter Tinderholm så nämnde han dig. Hur känns det? Det har jag inte ens hört, men det är klart, det är kul att höra. Så man kämpar varje dag hemma i Norrköping för att göra bra matcher och utvecklas hela tiden. Och sen är det en bonus att komma i landslag, och det är klart att A-landslaget är ett mål man har någon gång i karriären. Jag tror han sa att han är fantastiskt bra, bara 18 år. Det måste ju ändå vara häftigt att höra det ändå. Liksom trea på bollen då på högerbacksplatsen i A-landslaget. Det vet jag inte än, men det är klart det är kul att höra. Jag tycker det känns bra nu, speciellt kanske från i somras och framåt, så känner man nog att man går framåt för varje match och träning som går. Och om vi tittar längre fram, är det bara Norrköping i tankarna eller hur ser du på att byta klubb? Nej, just nu är det bara Norrköping i tankarna. Det är tre matcher kvar och en tät tabell, så det är bara Norrköping just nu.